Jag har alltid varit på väg. Ända sedan jag var liten hemma i Afghanistan. Det kostar att leva så. Ja, om någon vet det. Men jag vet att jag gör det som är rätt. Jag ville ha mer än mitt hemland kunde erbjuda. Så jag lämnade. Tog en risk för att få en chans. Allt är annorlunda här. Ljuset, ljuden, lukterna. Nu är det här mitt hem. Det här jag bygger min framtid. Hemma i Afghanistan spelade alla fotboll. Och jag älskar det fortfarande. Att kämpa tillsammans. Dela samma driv. Och den där grymma känslan när man vinner. Teknik är min andra passion. Men inte vilken teknik som helst. Jag ville vara där det finns nytänkande och utveckling. Och det är här det händer. Att få jobba där det finns möjligheter är jätteviktigt för mig. Jag lär mig av tekniken, av kurserna och av mitt team. Alla är olika här, men vi är jämlika. Du blir bedömd efter vad du gör, inte för vem du är eller var du kommer ifrån. För att bli en skicklig tekniker måste du behärska både analysen och hantverket. Ju mer de säger något är omöjligt, desto mer triggad blir jag. För att kunna ge allt måste man respektera produkten. Och det gör jag. För de här lastbilarna utvecklas hela tiden. Precis som jag vill göra. En dag är det kanske jag som driver ett sånt här ställe. Jag vet att jag aldrig kommer få allt jag tycker om på ett och samma ställe. Men jag tänker se till att jag får allt som spelar roll. För det är så man går framåt.